Tjena! Tjena, tjena! Äntligen så är det fredag och inte vilken fredag som helst utan första fredagen i juni och då betyder det att det är sommar. Åh, det betyder att det är dags för veckomagasinet eftersom det är fredag. Just det, ett riktigt hett veckomagasin. Det är inte bara här i studion utan även utanför. Oh ja. Och 26 grader är det väl just i detta nu? Jag tror faktiskt att det är ännu varmare. Jag gick ut i min bil förut och den är 10 meter bort och jag höll på att liksom smälta bort på vägen så jag fick springa tillbaka igen för att komma. Ja, men det är skönt. Vi ska inte klaga. Det gör vi verkligen inte. Och vi klagar inte på innehållet i det här programmet också. Det gör vi inte. Heller. För det är fullt av medborgarinslag idag. Absolut. Vad kommer vi att få se? Det blir bland annat bosnisk och albansk dans och det kommer vara på Palladium då det var vår stad. Ja, precis. Och sen kommer vi också bege oss till Marocko. Och det är våran kollega Samir som har varit där med sin fru. Precis, precis. Filmat lite. Och sen kommer det också bli lite, ja, lite ungdoms-tv kan vi kalla det. Är det det heter? Det hade jag faktiskt inte koll på, men det handlar om gitarr. Ja, men alltså jag tänker personen är 15 år. Jag förstår hur du tänker. Precis. Ja, Ted Franzén, 15 år från Växjö, han ska lira lite sologitarr för oss. Det var Gary Moore där också, va? Ja, en låt från Gary Moore, självklart. Nu, precis. Och sen så är det Nils, Albin och Vincent, den heliga trion från Ljungby Squad som åker longboard. Och det är ganska komiskt att vi hamnar ända borta i Ljungby från Växjö. Men det är kul, Trevligt framförallt skulle jag vilja säga. Absolut, det är bara att skicka in ifall du bor i Kronoberg eller Småland. Tycker jag. Exakt, det är hela Kronoberg då, ja. Men vad är det för något vi gör varje vecka? Jo, det är veckans fråga givetvis. Och den här veckan så handlar det om någonting som ska ske på måndag. Ja, det är då man är ledig. Precis, och det är man för att det är nationaldag. Och frågan är då naturligtvis, ska du fira nationaldagen? Ska ni fira nationaldagen? Nej. Nej. Eller, varför då? Jag vet faktiskt inte. Eller min familj har aldrig firat det så. Är det inte dags att börja nu då? Jag vet inte, kanske det. Jag vet inte att man firar nationaldagen. Självklart så ska man göra det ju. Ja, det kommer jag på något vis. Jag är glad för att man är svensk. Ska vara redo med den svenska flaggan. Ja, med ledighet. Ja, typ samma här. Det blir skönt att få en ledig helgdag. Ja, det ska jag. Vi ska resa bort så att blir det firande på annan ort. Hur firar ni? Ja, det gör vi nog genom att hissa flaggan och ha det lite mysigt. Ska du fira nationaldagen? Absolut, självklart ska jag göra det. På vilket sätt? Ja, vi tar fram flaggan förstås hemma och sen äter vi väl något gott och tänker på att vi har en nationaldag och att det faktiskt är värt att fira. Kort och gott. Alltså det är väl viktigt att värna om nationaliteten så sett och jag menar det är ju att vi har ett mångfacetterat samhälle där alla möjliga människor trivs tillsammans och har det bra. Det tycker alla kan fira att vi har en nationaldag idag oavsett var man kommer ifrån från början. Det har jag nog inte tänkt. Hur kommer det sig? Jag vet inte. Det brukar man kanske inte göra så mycket. Ska du fira nationaldagen? Nej. Varför? Jag firar i stort sett ingenting längre. Varje dag är en fest för mig. Så att... Är det så illa? Jag tror jag tänker mer på nationaldagen när jag hör Norges nationaldagen när jag hör Sverige. Det är konstigt. Det är mer inarbetat än vad svenska. Tycker du att det skulle vara i Sverige som det är i Norge? Det hade varit roligare. Att vi hade haft en lite mer tradition för det, men vi kanske inte är så lagda. Jag vet inte. Ska du fira nationaldagen på måndag? På måndag? Ja, det ska vi nog göra. Hur ska du fira den? Ja, vi brukar komma här och titta de som firar. Va? Vi är med va? På det viset. Är det viktigt med nationaldag tycker du? Det är väl viktigt för varje nation. Hur ska vi göra för att få en sån fest som de har i Norge då? Det är långvarig kultur där. Och sen har väl de något mer att fira. Det var väl självständigheten. Jag tror det är svårt. Tror jag faktiskt. Jag kan inte riktigt förklara varför. Men det ligger väl liksom inte riktigt i våra gener höll jag på att säga. Jag tror amerikanerna är väldigt duktiga på det. Jag tror norrmännen är... De är för tuffa för oss helt enkelt. De,
de har en annan nationalkänsla, tror jag. De har en bättre nationalkänsla, om man ska vara ärlig, känns det som. Kan det vara så att det är fel på de här flaggarna? Den är ju gul och blå. De har ju blått och rött och vitt. Vi har världens vackraste flagga, så det är inget snack om saken. Utan, jag tror att det, ja, vi får värna om, det är ju ett sätt att värna om var vi kommer ifrån, så att säga. Så jag tycker det är därför det är väldigt viktigt att fira nationaldagen. Som vanligt blandade åsikter kring det här med nationaldagen, vilket jag trodde egentligen att alla firade. Ja, lite blandad entusiasm också, kan man säga. Det kan man säga. Vi verkar som vi inte har riktigt bra stark tradition för det här med nationaldagen än, och den är ju ganska ny egentligen, för det hette ju Svenska flaggans dag tidigare. Ja, det gjorde det ju. Ja, och flaggan pratar ju folk mycket om, att den vill de vifta med och så sätt, men inte så många som skulle göra något större evenemang av detta. Nej. Brukar du själv fira? Nej, det är som många säger där, det är en ledig dag för mig. Det är en ledig dag. Och du då? Nej, jag firar inte sådär jättemycket annat än om jag råkar av en händelse hamna på någon plats där det är. Vi har ju köpt lite flaggor så här, så man kan gå och vifta med om andan skulle falla på sådär. Men något större engagemang kan jag inte säga att jag har. Och det är för att jag tycker faktiskt att det är fel dag vi lediga. Om man vill fira på riktigt på nationaldagen, mm-hmm, då är det väl dagen efter man ska vara ledig. För det är ju då man behöver ta igen sig och vila. Fira kan man göra på kvällen med familjen eller med kompis eller vad det är för någonting. Och sen blir man ju väldigt trött nästa dag, och det är då man vill vara ledig, tycker jag. Du har en poäng där, jag har inte tänkt så, men ja. Jag tror att det är det som är problemet. Och så har vi ju givetvis ingenting konkret att fira som någon som kanske har varit ockuperad eller på någon annan sätt skapat frihet. Sverige har alltid varit ett fredligt land, kan man säga. Vi har alltid varit i fredszonen. Ja, vi har i alla fall varit fredliga i 200 år, och det är inget annat land som har varit. Nej, precis. Och vi har inte heller varit ockuperade av någon, så att vi är lite bortskämda helt enkelt. Ja. Det finns inte så mycket fira annat än flaggan. Så det var nog bättre med Svenska flaggans dag. Nej, det tycker jag. Det tycker inte det. Nej, jag tycker nog att nationaldagen. Men nu ska vi inte ta och prata mer om detta. Nej, vi måste ju fokusera på alla härliga medborgare som har skickat in inslag. Ja, precis. Och då var det ju 15-årige Ted Fransén från Växjö som hade lirat lite gitarr, sologitarr av Gary Moore. Det blir det om en liten stund. Mm. Men innan dess, då ska vi ta och kolla in Nils, Albin och Vincent, som är ett gäng unga killar som bor i Ljungby. Som kallar sig Ljungby Squad. Och vet du vad de tycker om att göra? Jag vet faktiskt det. De gillar att åka longboard. Och de har faktiskt en egen hemsida och en YouTube-sida där de lägger upp filmer så mycket de kan. Och här kommer då ett smakprov på vad de pysslar med. Ja, spännande.
Hej, mitt namn är Ted Fransén och jag är en elev på Kulturskolan Växjö. Jag älskar att spela elgitarr och jag har snart spelat elgitarr i 1,5 år. Nu kommer jag dela med mig med ett litet videoklipp där jag spelar elgitarr med min gitarrlärare Johan, där vi kör en låt med Gary Moore vid namn All Your Love. Med mig har jag min elev Ted Fransén på solgitarr. Och han har spelat för mig i en termin, men totalt i 1,5 år som jag förstod det. Ja, vi ska bara se och fixa tekniken här. Ja, men visst är det lite spännande med de här brädorna som man ser nu för tiden. Alltså när jag var liten, och jag är ju ganska gammal, då hade jag aldrig ens sett en skateboard. För det fanns inte så mycket i Sverige, utan man kunde möjligen i Kalanka-tidningen se hur de åkte på något som kallas för rullbräda. Ja, just det. Och där någonstans stannar fortfarande mina kunskaper. Jag har aldrig stått på en rullbräda, eller en skateboard, eller en longboard. Det ser farligt ut, men det ser skojigt också. Men den har ju faktiskt 4 hjul. Så den är ju inte jättefarlig. Ja, men just, jag tänker att man ramlar så skrubbar man upp allting som man har. Men man får ju ta på skydd. Ja, men de här killarna var inte jätteskyddade. Nej, för de är ju proffs. Ja, precis. Det syntes. Verkligen. Och så var det ju lite gitarr också där. Ja, det har vi också sett lite gitarr med Ted. Det handlar om Gary Moore. Ja, och Gary Moore, för den som inte har koll på detta, var en otroligt skicklig sologitarrist. Han var kompgitarrist också. Han började på Irland redan som 17-åring och göra sitt första soloalbum. Sen gick han med en kortis i Thin Lizzy innan de blev riktigt stora. Och sen spelade han Jazz Fusion i Colosseum 2. Det var där jag upptäckte och tyckte han var fantastiskt fräck gitarrist. Och sen gick han tillbaka till Thin Lizzy igen på Black Rose-turnén innan han då snabbt hoppade av igen på grund av droger och grejer. Och så började han spela eget som soloband. Och plötsligt så insåg han att det här är ju töntigt, jag ska spela blues. Och det var precis det vi fick höra Ted spela, lite Gary Moore blues där. Och det var där någonstans jag tappade, annars var han en stor idol för mig faktiskt.
Otroligt skicklig, men tyvärr så gick han bort för några år sedan. Plötsligt, när han var ute på turné. Ja, men då får vi se det som en hyllning. Det kan vi göra. Och det var ju bra lirat av Ted också att ge sig på Gary Moore. Alltså. Tummen upp. Så och det var på Kulturskolan här i Växjö. Precis. För de som undrar vad det var för någon plats. Så var det. Ja. Och vi tar med oss till Palladium. Ja, då var det dans och grejer. Då hamnar vi i dansens värld, precis. Bosnisk och albansk dans. Från vår stad. Ja, precis. Men det ska vi inte se än, utan först så blir det ett besök i Marocko. Ja. Och nu är det ett sånt där ord igen som är otroligt svårt att uttala. Vågar du? Nej, jag kan inte. Vi får be någon rätta oss, någon som kan det där. Men ja, moskén ja. Ligger i alla fall i Marrakesh. Mm. Så mycket är vi överens. Ja, precis. Och det var Samir, vår kollega, som hade varit där med sin familj. Och det som var filmat, det var ju hans fru. Ja, och det är med mobilkamera. Fortfarande så är det enkelt. Precis. Ta det som en uppmaning att själv skicka in grejer med mobilkamera eller annan mindre avancerad utrustning. Eller jätteavancerad om du vill det. Medina och Albana Islami. Och idag ska vi visa er det vinnande bidraget från den albanska folkdansfestivalen i Sverige. Som ägde rum under vårdstadsdagarna i Växjö där föreningen Liria vann. Och vi är så glada att kunna visa er det vinnande inslaget. Eftersom att vi själva var med och tävlade. Här kommer det. Thank you.
Och då har vi fått stifta bekantskap med hur dans kan se ut i Bosnien och Albanien. Mm. En dans som jag själv inte skulle våga ge mig på. Dansar du mycket? Nej, inte sån, sån folkdans. Nej, vilken dans föredrar du då? Ja, för några, en dans där man... Lite mer du vet, typ gunga med huvud. Headbanging. Headbanging, japp. <yep. laughs> Det är min stil. Ja, det är, om man nu måste dansa så kanske det ändå är min stil också. Ja, då, i så fall. Men då får man gå på en typ i ett hörn någonstans. Men det är ju fint att titta på. Det är det verkligen. Ja, precis. Så jag igen. Och det är kul att det finns, alltså, att det finns folkdanser, tycker jag. Ja, bevaras. Ja, att det bevaras. Ja, och ha sån här vad heter framförande, det heter någonting speciellt. Nu kan jag inte hitta det ordet där, men det när de framför det här, framför. De framför sin folkdans, eller vad menar du? Ja, det är framträdande, kanske är det jag letar efter. Ja, i vilket fall som helst så får man möjlighet att se det där, och det är viktigt att bevara gamla folkdanser och andra traditioner. Det kan vi konstatera. Exakt. Och det är Marocko var det. Marocko har vi också sett, ja. Samirs lilla resa tillsammans med sin fru. Har du varit i Marocko? Nej, och det känns ju nästan som man har varit i alla fall vid den här moskén som de filmade när man varit där. Det ser ju väldigt fint ut där. Ja, verkligen. Ja. Ja. Mm. Så besök platsen om du har tid och lust. Och det var det sista inslaget i veckans veckomagasin. Ja, och på tal om någonting helt annat så tycker jag att vi ska nämna lite om nästa veckas musikmagasin. Vårat andra magasin som hade premiär då, nämligen i onsdags, med Växjöbandet Kinetic som spelade indiepop. Mm, precis. Och finns tillgängligt på webben, okvplay.se. Men på onsdag, då är det punk som gäller med The Dry Heaves, som faktiskt kommer både från Växjö och ner i Blekinge. Ja, det är lite utspritt. Precis. Och då får man se det 18.00 givetvis på onsdag, och man kan också se det på webben efteråt. Ja, eller dygnet runt när du vill, efter onsdag då, ja, såklart. Missa inte det. Nej, det får du inte missa. Och du får inte heller missa att du kan kolla in veckomagasinet i repris. Ja, det kan det man också. Det gör man bara på webben också. Också på webben. okvplay.se. Och därmed så får vi väl tacka för den här gången och önska alla en trevlig och riktigt varm och skön helg. Stek inte för mycket nu. Nej, solskyddsfaktor på. Yes. Du också, Stefan. Jag är sin för aldrig sol. Hej då.